då var det igen dags att summera det passerade året. För att nämna något positivt så kan man äntligen köpa en iPhone med 64 GB minne och guldfärgad rygg för 5 500 kronor, så att det verkligen ser ut som den statuspryl det trots allt är. För nog har väl hipsterkulturet målat in sig i ett hörn. De ser ut som velormän med skägg, plastglasögon och huvudbonad och tillgodoser förväntningarna på dem som män genom att agera som kvinnor. Telefonen har blivit den sista utposten som får vara både statussymbol och mental tillflyktsort och en påminnelse om att man egentligen inte gör revolt mot något. Man har bara hamnat snett i kombinationen av de förväntningar man uppfattar på feminism, manlighet och jämställdhet. Förväntningarna träffar åtminstone inte nallesubstitutet, så där passar man på att resonera som en hallick. Siglora Smedja, du vet tankesmedjan som pyntar avvikande livsåskådningar med misstanken om rasism, har nu lyckats med sitt lobbyarbete mot utbildningsminister Jan Björklund i att få deras dumma religiösa särintresse som något skolelever ska tvångsmatas med och därmed lyckas grusa den sekulära ambitionen om en icke-konfessionell skola. Och föga förvånande används svensk kultur som argument till Sverigedemokraternas stora förtjusning. Och eftersom Björklund nu låter skolorna ha konfessionella inslag, ser man även till att de här inslagen i den annars obligatoriska skolan blir frivillig. Utstuderat bortstötande av de individer som råkar ha föräldrar som inte vill ha välsignade barn. Jag bara väntar på att de ska komma på att julskinkan också är svensk kultur och att barn till muslimer kan stanna hemma om det inte passar. Drömmen om en nationalstat där alla i samma land förväntas dela kultur har inte dött. Den lever i det särintresse som Siglora Smedja utgör, och den kunde knappast ana sin lycka i att upptäcka att Jan Björklund lät sig köpas billigt för att han delar deras särintresse. Det är ett hårt jobb att som överbetalad minister driva en bananrepublik, men någon måste göra det och Björklund ställer gärna upp. Jag hoppas att även ni som är kristna sympatiserar med sekulärhumanisterna och också stannar hemma från de konfessionella inslagen. Dessa kan föräldrar och barn ta på sin lediga tid. Det kan ske sympati för det sekulära samhället och för de barn som Siglora Smedja försöker få bort från gemenskapen. Och så har skeptikerna fullkomligt tappat greppet om feminismen, som förr kunde försvaras med goda argument men som idag försvaras med moraliseringar om nakenhet och detaljstyrandet av mäns beteende. År 2013 var det ingen som lyfte på ögonbrynen över alla självmotsägande instruktioner som basunerades ut på bloggar och social media. Allt är tillåtet utom tanken att individen kan kontrollera sin egen livssituation. Hur en kvinna förhåller sig till Barbie är helt irrelevant eftersom problemet per definition måste finnas hos Barbie. Den som vill problematisera kan fokusera på pojkars förebilder istället. Det som i vilket annat sammanhang som helst skulle avfärdas som tanklösa generaliseringar är i ett feministiskt kontext ett visualiserande av strukturella problem, vilket inte skulle vara lika galet om det inte vore så att det fanns två sidor av även det här myntet. Män som jobbar hårt utan att lyckas tjäna ihop sin förmögenhet tillhör undantagen som av en ren slump råkar utgöra en majoritet. Vi har en feminism där alla grepp är tillåtna, och när Susanne Eberstein blev ifrågasatt för att hon plockade ner en tavla med kvinnobröst i feminismens namn, kommer de kulturrelativistiska argumenten som ett brev på posten. Tänk på muslimerna. Under 2014 förväntar jag mig lite engagemang från de skeptiska feministerna, om de nu vill ha tillbaka det raserade varumärke som feminismen utgör. Gott nytt år!